Ser ni vart vi är på väg? Den stora kyrkan! Ja, precis! Luleå domkyrka! Nästan framme! Kom! Spännande! Jag vill se hur kyrkan ser ut! Hej och välkomna hit till domkyrkan idag! Jag är Sara och jag är prästen som är här idag. Men vilka är ni? Mm. Jag heter Toini. Mm. Ulrika heter jag. Mm. Och vad har ni här för någonting? Ja, vi har en kyrkburk här. Mm. Och den brukar vi faktiskt öppna. Men vi brukar göra en annan sak före. Vi brukar välkomna alla barn som är med där hemma också. Ah. För vi vill ju veta vilka som är med oss. Ska du vara med kanske? Då brukar vi säga våra namn på tre samtidigt. Okej. Okay. Mm. Jag kan räkna. Det blir jättebra. Är ni redo? Ja. Ett, två, tre. Sara! Nu har vi välkomna varann och det passar väldigt bra att få säga sina namn när man står här vid dopfunten. För det är det som görs vid dopet. Namnet som sägs tillsammans med Guds namn. Men burken, jag blir så nyfiken. Vill du ha lite ledtråd? Vad som finns inuti det? Du tänker att jag ska gissa vad som är i den först. Mm-hmm. Få höra då. Det är någonting som är vitt och långt och mjukt. Och man brukar använda den bara en gång. Toapapper, kan det vara det? Det är toapapper! Du får öppna, Sara, och kolla. Okej. Har ni sett? Det är faktiskt någonting vitt. Och det är någonting mjukt och det var väldigt långt också. Mm. En dopklänning, Toini. Jajamensan, visst är den fin? Alltså, otroligt vacker. Vad fint att ni har med en dopklänning hit till kyrkan idag. För den hör ju ihop här nära dopet och många som döps har faktiskt på sig en dopklänning. Inte alla, men många. Och jag såg att du har en kanna redo där med dopvatten. Ja, det är dopvatten som är här och vi har dopljuset. Men innan vi använder dopvattnet, Toini, så brukar man be och lägga händerna på den som ska döpas. Har du varit med om det någon gång? Nej. Då tycker jag att du får vara med om det nu. För man brukar lägga händerna på och så brukar man be och välsigna. Och så brukar man korsteckna. Jaha! Och då säger man namnet. Och så får man ta emot korsets tecken så här. Över pannan. Hur kändes det? Det kittlar lite! Och här över den lilla munnen får man ta emot korsets tecken. På hjärtat. Varför tre korstecken? Ja, därför att Herren Jesus Kristus, han kallar på dig. Att vara hans. Korsets tecken över ens tankar, över ens mun, att man ska hitta de rätta orden genom livet. Och att i hjärtat så kallar Gud att vi ska vara hans, hans lärjungar. Åh, vad fint! Ska vi hälla vatten nu? Jag tycker vi ska hälla vatten nu. Kom, kom. Åh, så fint! Det glittrar fint! Ja, vi kommer närmare, ja. Oh. Då ber man över vattnet, Toini. Man ber om Guds närvaro och ande, att Gud ska sända dig in i vattnet. Och så tackar man Gud för att man får komma då vattnet så nära, så att man till och med får röra vid vattnet. Får jag röra? Ja, det tycker jag. För här i kyrkan så ska man röra vid vattnet. Och då gör jag så här, tre gånger. Åh, vad fint! Vad fint! Och då är bebisen döpt sig. Och sen är bebisen döpt. Och är det nu en konfirmand så som jag ska döpa här senare idag, då brukar jag inte ta konfirmanden och lyfta upp den, för den är kanske 14-15 år. Men om det är ett mindre barn som jag orkar, då brukar jag ta barnet och lyfta upp det i mina armar. Och så brukar jag säga välkommen in i kyrkan och välkommen in i församlingen. Och sen
så lägger jag handen så här och ber om helig ande. Att helig ande ska vara med och hjälpa så att man får leva i sitt dop dag för dag. Så ber jag. Nu blev du lite blöt här. Det gör ingenting. Och vad händer sedan? Ja, sen tänder vi dopljuset. Ska vi göra det? Det tycker jag vi ska göra. Och när vi tänder det här dopljuset så minns vi att Jesus sa: jag är världens ljus. Och den som följer mig ska inte vandra ensam i mörkret utan äga det ljuset. Livets ljus. Vi döper. Därför att Jesus sa: gå ut och så gör ni alla folk till lärjungar och så döper ni dem i Fadern och i Sonens och den helige Andens namn. Och så lär ni alla de bud som jag har gett er. Och så säger han att han är med oss alla dagar till tidens slut. Och ljuset påminner oss om det, eller hur? Och ljuset påminner oss om det. Och ibland så kan man ha ett sånt här ljus hemma som man kan tända på sin dopdag eller på andra viktiga dagar. Och ibland när man kommer som hit till domkyrkan idag så kanske man också vill tända ett litet ljus. Och så minns man att man är döpt och man är det. Och man kan döpas. Man kan döpas i vilken ålder som helst i livet. När man är så här liten som du. Och man kan döpas när man är barn och när man är konfirmand och tonåring. Och min mormor hon döptes när hon var 70 år gammal. Så det är aldrig för sent. Vad bra! Men Sara, jag såg ett fågel där i doppunkten. Det är ju duvan. Den var så fin! Det är ju duvan. Och det är en påminnelse om den helige anden som kommer ner och är med i dopet. Som vi får. Alla som är döpta får den helige anden. Och vet du Toine, jag tog faktiskt med mig. För jag tänkte att vi skulle pyssla såna här duvor. Ja, vad roligt! Då har den blivit lite fluff här i min ficka. Men jag tror att man kan fälla ut vingarna. Så man ser att det är en duva. Kolla, ser ni? Såna ska vi pyssla idag. Ja, nu blir det pyssel då. Mm. Nu ska vi pyssla duvor. Då börjar man med att rita ut formen på sin duva på ett papper som man vill ha. I Bibeln är de flesta duvor vita, men man kan ju välja vilken färg man vill. Sen klipper du ut duvan och kom ihåg också att klippa ut där det ska vara vingar, så det blir ett hål. Sen klipper man ut en bit från silkespapper eller krepppapper som man viker som ett dragspel fram och tillbaka eller som en smällkaramell. Och stoppar in den i hålet på duvan. Sen fäller man ut vingarna. Och så är duvan klar. Lycka till! Du är så fin och jag tycker om dig. Du är så fin och jag tycker om dig. Ingen är så fin som du i hela världen. Så fin som du i hela världen. Du är så fin och jag tycker om dig. Du är så fin och jag tycker om dig. Ingen är så fin som du i hela världen. Ingen är så fin som du i hela världen. Du är så fin och jag tycker om dig. Du är så fin och jag tycker om dig. Ingen är så fin som du i hela världen. Ingen är så fin som du i hela världen. Oj, vilka fina duvor det blev. Jag tänker hänga min duva upp i taket hemma på en gång sedan. Sara, ja? Vi brukar sjunga varje gång våran sång i slutet. Vill du vara med? Jag vill gärna vara med, men jag vet inte om jag kan den, men jag kan kanske dansa till. Ja, det kan du. Vi sjunger. I ditt stora hjärta har du mig. I ditt stora hjärta har du rum för mig. Du bryr dig om mig.
ditt stora hjärta har du mig. I ditt stora hjärta har du rum för mig. Du bryr dig om mig, du ser, du hör. I ditt stora hjärta har du mig. Den passar ju fint i dopet också, den sången. Tack för att vi fick vara i den sången tillsammans, nu när vi ska avsluta. Har du, Malin, gömt någonting i kyrkurken nu då? Mm, ja, jag måste hämta den. Ja, och nu är det faktiskt någonting som är lite tyngre och hårdare här i. För det är också ledtrådar, att det här är någonting hårt och det här är någonting som man kan behöva för att se långt bort. Jaha, spännande. Mm, får vi tänka på. Mm. Då ses vi om 2 veckor, eller hur? Mm. Hej då. Hej då. Och tack, Sara. Tack.